Onsdag ska vi till. Då är det turnépremiär. Enmansshowen Skakad inte stöd i Göteborg. Av vem? Jo, Thomas Pettersson. Ja, fortfarande slutsåld och inne på 50-rundan. Varför? Ja, men kolla här så får ni se. Man är ingen fräschig när man har läsglasögon. Eller ja, det är inte det att man har glasögon, för det är inga problem att ha glasögon. Det vet ju ni som har glasögon alltid att det är inga problem, för ni har ju glasögon. Alltid vi som har läsglasögon, vi har ju för fan inte glasögon när vi behöver glasögon. Och har man läsglasögon så kan man ge sig fan på att det är alltid någonting som är jävligt roligt som är åt helvete för litet. Det står alltid fyra man kring en iPhone och skrattar och har roligt medan man själv springer. Vänta på mig, jag har hittat en glasögon. Pausa, hyggliga, för fan vänta. Och långt och länge, nu, jag får se, vad är ni? Jaha, jag får titta själv, jaha, alltså okej. Okay. Så... Det är inte roligt att skratta själv. Hej Thomas. Hej. Du har glasögonen liggande på bordet. Jag har ju det kommer inte komma ifrån, det är bara så, åldern. Jag tror att det var därför jag skrattade så mycket. Det var hög igenkänningsfaktor på den. Ja, det är det. Mm. Det är det. Även den här showen, det är inte, som sagt, det är inte bara nyheter utan det är rätt mycket igenkänning också. Ja. Ja, men försök att bena ner det alltså. Femte säsongen sa jag, slutsåld igen och snart 100 föreställningar. Ja, i Kungsbacka den 27. Som Borat sa, but why? Nej, du vet jag är lika frågad också. Det visar sig att det är mycket mer folk där ute som har dåligt ord nu än man trodde. Så jag är bara glad. Jag sa när vi drog igång det här att ja, men vi ska bara precis köra så länge det är liksom mycket folk. För blir det några halvsatta hus, det ska vi inte hålla på med. Mm. Och vi ligger ju på 95-97% beläggning fortfarande. Det är så roligt. Förlåt Thomas. Vill du hosta? Ja, det är så tråkigt. Nej. Du körde lite nyheter hos oss tidigare. För vi vill ha, eller du vill ju också ha lite glada nyheter. Ja. Hur jobbar du på den biten nu? Alltså den här showen är ju då kan man säga ganska statisk, alltså 95% är ju ganska statisk, men sen så är det då en del som är då nyhetsbiten och vad som händer just nu och då byter jag ut det hela tiden vad som är aktuellt. Jag har visserligen kvar det stora skämtet när jag började showen, det var ju köttfärsen eller vet du, hästköttet i lasagnen och det här. Ja. Det är som ett liksom, typ var det började någonstans och folk blir upprörda och sådär och den ligger kvar, men annars byter jag ut och har nya skämt där det passar. Om det händer till samma dag så lägger man ju in det givetvis. Jag var i Finland nu här i lördags en liten snabbis och då kan man inte låta bli att säga att vi älskar ju er finnar, sa jag. Vi älskar att spela hockey mer. Inte så länge, men vi gillar det då liksom. När vi hade brutit det här. Man kan inte låta bli, va? Men den fattar ju jag. Frågan är till det fattar. Vilken nivå lägger... Jag har rakt över huvudet på mig. Vilken nivå lägger du de här nyhetsskämten på för att du liksom ska få med dig? Nej, det är ju det som är farligt. Man då, som jag har varit lite nyhetsjunkie och man har liksom letat alla nyheter. Att rätt som det är så kan man ju mer nyheter än vad folk där ute kan. Och då går det rätt över huvudet. Så att man får liksom koka ner lite grann och hitta det som de flesta känner till och vet. Liksom. Nu visste ju alla finnar att är det en svensk där så vet man att vi leder med 1-0 efter en bruten match. Så att, man får ju göra så. Men nyhetsjunkie, det är lite spännande. På vilket sätt yttrar sig den? Ja, men nu har jag taggat ner, men jag har ju Hallandsposten, det måste man ju då när man är från Halmstad. Man köpte båda kvällstidningarna. Man börjar morgonen med er här och Nyhetsmorgon. Och sen så lyssnar man på radion, när man åker och ska jobba så lyssnar man ju då på Ekonyheterna. Och sen är man då junkie, då har man bråttom ut i bilen till klockan 11 när man ska hem. För då kommer ju Amerikanyheterna. Och då känner man, nu är jag lite sjuk. Jag hör ju egentligen 95% av samma nyheter hela tiden. Liksom. För jag känner igen mig lite i det där. Jag tycker att man vill se, även fast man vet att det... För tänk, det kan ju ha hänt någonting nytt. Eller då kanske har en annan vinkel och på jag går upp på morgonen och tänker, men jag såg det klockan 10. Vad har hänt? Det är inte så mycket som händer från 10 till klockan 7. Mm. Men det är inte bra, för man blir lite... Jag pratar ju med båda i showen och sådär lite grann. Och när ni då lämnar över till någon... Man är uppe på gott humör, man har fått kaffet, man har fått ägget, man har fått det som är mysiga och goa. Och sen kommer... Och då är man uppe på 75% glädje och lycka. Och då är det trisskapare som vinner 50 bara, och så blir han förbannad och själv tappar man 20% också och sen skickar in oss i nyhetssändning med bombningar i Syrien och ISIS och det allt där. Och sen man är på minus 20 när man börjar på och ska gå till jobbet. Ibland så får man liksom jobba förbi det där, man får inte låta det påverka för mycket de här negativa nyheterna, för är det positiva nyheter så ofta får de ju stryk
av ett dubbelmord, va. Mm. Så att egentligen nu tror jag vi är på rätt väg, för ni har ju börjat här mycket med era klicklistan, eller de här klipplistan och det här liksom, ja, det. Och virala succéer, och för vi behöver nog ha lite mer glädje och kärlek på vägen och lite söta kattungar och sånt där för att väga upp självmordsbombarna och allt annat liksom. Man behöver lite av allt kanske, eller jag tror det, ja. Behöver ju ingen i för sig. Nej, men jag tror vi är på rätt väg när vi börjar värdesätta goda nyheter och glada nyheter lite mer. Du, humorn, komiken som du jobbar med har ju varit omtyckt väldigt, väldigt länge. Hur har du förändrats, eller hur är du nu jämfört med den Thomas som ställde sig på scenen där för ganska många år sedan, den första gången? Man märker ju inte förrän efteråt att man har förändrats. Och det är klart, tittar jag tillbaka idag, jag kan fortfarande vara den underdoggen och den här killen som är lite fattat fel och är lite bortkommen. För det känner också många igen sig och tycker, gud vad skönt att jag är lite smartare än honom i alla fall. Så att det är lite förlösande. Va? Men sen kan jag ju då också vara ganska elak, och jag kan liksom... Man måste ju i en anrättning ha både sött och salt och... bäskt och alltihopa, så det blir en bra rätt liksom. Så att idag är jag ganska så fri och kan göra ganska mycket vad jag vill. Men elak, jag ser inte alls dig som en av de här elaka komikerna. Nej. Och det är också bara för att du vet om att Thomas Pettersson är bland de snällaste komiker som finns. Så därför kan jag vara ganska elak utan att du märker det. Va? Ah, det är det som är tricket. Ja, det är lite tricket också. Att man behöver inte vara så fullt så elak. Bara man har liksom mot alla håll lite grann så blir det... För ibland ska man vara lite elak också, det kan man, för de som förtjänar det. Och sen är man ju inte elak, jätteelak heller, utan det är lite småstick här och där. Men kommer du att jobba någonting med Malous bajsvecka i programmet? Nej, alltså det där var ju en seriös sak, men det blir ju konstigt. Man kan se det på två sätt, och ena sidan är det jätteseriöst och andra sidan är det ju jätteroligt. Bara. Det är lite både och, alltså, det är ju sådana nyheter du är på jakt efter. Ja, men sånt är det. Det piggar verkligen upp som sagt. Men jag kommer få problem med att äta chokladpudding, det kommer jag ju få. Det är ju förstört på länge, va? Thomas Pettersson som gästar oss idag och som är högaktuell igen, femte säsongen av Skakad, inte stört. Ring oss när det är dags för 100 föreställningen, så kan vi väl prata lite på morgonen i programmet. Absolut, jag är som en sån här vinterförkylning. Man tror, nu är det nog över. Nej, det kommer att rulla till. Så här, om 30 år sitter vi med läsklås. Tusen! Ja, det är bra. Spark i baken inför Göteborgs turnépremiär.